Sara Lundholm, är du redo? Jag tror det. Vilken är din mest underskattade låt? Enemy. Din största hit? Floorfiller. Vilken låt önskar du var din? Uppsade igen. Vilken var din första platta du fick? Boys to Man, I swear. Vilken är din största spelning? Grön konsert i Danmark. Då hade vi väl 65 000 eller något. Vad är det sjukaste du har varit med om i din karriär? Har varit docka. Hej, Sara Lundholm här. Jag är gäst i podden Hitfabriken och det blir en hel del snack om 18s. Du hittar avsnittet på Spotify och där andra poddar finns. Ha det gott!